här i höjste rätt. Du ankade om, men du, det var min rätt. För aktoratet fram, vi går igång. Stig fram, slik att du kan få gett oss far. Rune Øygard. En vacker juni kväll på hytta di. Allt detta tyder på det må få si. Bevis som avklädning. Folk, la oss pille i fred.